Idag så välkomnar vi er till vår kära julkalender. Det här är lucka 23 och vi ska ta det lugnt och fint och kika på vad du kan vinna idag. Vi har två stycken paket, andas lugnt och fint, lugnt och fint. Första paketet har jag här och ska läsa vad det står i det här paketet. Vid X ligger skatten, det kan du ge dig på för katten. För här kommer en gåva som ger FPS, vill jag lova. Men gåvan kom inte alena. Klart du får två, hallå, jo tjena. För FPS behöver ju ta vägen någonstans. Så att du ser spelet i all dess glans. God jul önskar MSI Gaming. Andas ut. Andas. Grafikkort. 660. Gaming X. Lugn och fin. Inte där än. Andas. En gamingskärm också. Andas lugnt. Det här kan du vinna. Ja, ner och tävla nu. Hej då. God jul. Ta det lugnt. Andas.